Varmt välkomna tillbaka hörni, ska ni vara till en helt ny video. Idag är det ju söndag hörni. Och ni kanske tänker att, vart är söndagsångest? Ni är några som inte har förstått liksom att det var aldrig tanken att jag skulle lägga ut det här varje söndag, utan det här var något som jag skulle göra när jag hade söndagsångest och få er liksom att säga, men jag vill inte heller bara ta folk, utan jag vill verkligen ha folk som för mig är så här: åh, den här personen vill jag med. Så jag hoppas ni accepterar det. Jag har också haft en vecka inlåst i min lägenhet för att min kropp har bara checkat ut fullständigt. Men jag har jobbat för hårt helt enkelt. Och även när det kommer till den sociala biten. Jag tackar ja till alldeles för mycket grejer. Och ja, men ni vet hur det kan bli. Så att det har jag fått sota för. Och därför så kommer jag tyvärr att sluta helt med söndagsångest. Nej, aldrig. Alltså det här är ju ett koncept som ni dör för, och jag också. Så det kommer inte jag göra. Men däremot så kommer jag ta ett uppehåll nu hela juli och halva augusti cirka. Och sen så är vi tillbaka igen i mitten på augusti. Och då jävlar hörni, då är vi tillbaka starkare än någonsin. Men jag tänkte istället, för ni är ju väldigt väldigt många som har efterfrågat en hudvårdsrutin. Så jag kommer slå två flugor i en smäll. För ni är även en som, eller många som vill ha en sminkrutin. Så här har jag mitt smink. Här har jag hudvård. Så nu ska jag visa er vad jag använder för produkter. Så att först ut är ju då den här produkten. Den som ni är väldigt många som blev provocerade av när jag tipsade om den senast. Men den är alltså helt otrolig. Det känns som att man precis har gjort en ansiktsbehandling typ när man använder den här. Man får, det är ett C-vitaminserum som gör magi för huden helt enkelt. Och den är svindyr. Jag kommer länka alla produkter ner i beskrivningen. Den är superduper dyr. Hallå? Den är superduper dyr. Men jag tycker att det är värt det. Du kan ha den i flera månader, och som sagt, lägg de pengarna istället för att typ lägga en pengar på en ansiktsbehandling två gånger per halvår. För den håller ju lätt i ett halvår. Sen så går jag in med en dagkräm. Som är från Is Clinical. Som jag fick när jag var på en ansiktsbehandling. Så den här är köpt. Men jag vet att det går att köpa den på fler ställen. Men den är köpt på, nu kommer jag inte ihåg vad det heter. Men jag gjorde en ansiktsbehandling. Och då fick jag med mig både en rengöring och den här. Och alltså, I love it. Jag kommer inte kunna sluta använda den här nu. Efter det, mina damer och herrar, så går jag in. Ni är ju väldigt många som frågar om mitt glow. Och till att börja med, jag har tyvärr väldigt tur liksom med min hud. Men även så, alltså it's all about the prep. Så att alltså, ni kommer inte få ett bra resultat om ni bara börjar sminka liksom så här. Utan ni behöver, jag skulle ju säga, ni behöver C-vitaminserum. Ni behöver en bra dagkräm som passar din hudtyp. Och en bra primer. Jag använder den här just nu. Som är från Baglioria. Jag vet inte om man uttalar det rätt. Två kvinnor från Göteborg. Som har gjort den här. Eller tagit fram de här produkterna. Och jag har inte testat allt. Jag fick hem en jäkla massa produkter när jag var på event med dem. Men av det jag har testat. Alltså wow. Jag älskar ju att om jag går osminkad till exempel. Då brukar jag gilla att bara typ ha så här. Alltså hur fräsch och glowy liksom. I love it. Jag gjorde faktiskt en annan video, men då kom Isa hem till mig och förstörde hela. Nej, skojar, hon förstörde den absolut inte, men hon kom in och vi pratade. Det är dock ganska roligt, så vi får se, jag kanske lägger ut den istället för den här. Vi får se vilken som blir bäst. Men nu mina damer och herrar, det här är alltså en foundation som jag använder just nu. Den är från Swede och det är en Glass Skin Foundation. Och det är många som inte tror på mig och tycker att jag är så pick me, för bland annat Isa faktiskt. När jag säger att jag inte använder mycket foundation, men jag gör verkligen inte det. Och take it or leave it. Alltså så kan alla som kollar på den här videon nu bara testa att inte dränka ert ansikte i foundation. Det är inte nice, ingen tycker det är nice. Jag var och käkade middag med DJ Hunk och Johan Gunterberg i början av sommaren. Och då säger DJ Hunk, han bara, alltså, fan vad vissa tjejer sminkar sig. Varför gör de det? Jag bara, men de tycker väl att det är fint. Och det, alltså det är helt okej om man tycker att det är nice liksom. Men om man vill ha den här naturliga, liksom solkyssta, glowiga looken. Do it like this. Så jag lägger liksom foundation här. Och det är ju helt enkelt för att, ja men de här områdena är man lite, eller jag i alla fall. Lite rödflammig på, liksom lite ojämn. Så att jag använder helt enkelt den här för att bara egentligen jämna ut huden. När jag har gjort det
så tar jag den över hela. Så nu är det ju inte alls mycket produkt kvar liksom på den här svampen. Och nu ser man också att liksom primern som är lite glowig lyser ju liksom igenom i och med att jag täcker inte ansiktet med foundation. Och det här är verkligen my best, best testare. Alltså jag kommer ihåg första gången jag skulle testa det. Jag fick upp någon så här Hailey Bieber sminkning som var så här supernatural. Och första gången jag bara, jag kan inte ha så. Jag bara, det kändes naket liksom. Nu känns det helt fantastiskt. Sen innan jag går in med concealer och så vidare så går jag in med alltså min ögonskugga jag ska använda. Jag använder den här från Loud Cosmetic. Som alltså är Felicia Aveclés sminkmärke som hon har tagit fram. Jag brukar inte ha alla mina grejer i necessärer. Men nu håller jag på att packa inför Ibiza. Jag åker imorgon. Så när ni ser den här söndag så har jag varit på Ibiza en dag. Så att jag liksom packar ner allting i olika necessärer. Alltså matchande också. Hur cute. Sen ska jag även tipsa om. Nu såg jag den här. Jag använder inte den alltid. Men jag använder såna här knivar. Den här är från Depend. Som jag liksom kör egentligen så här. Där det kan vara lite småfjun. Jag brukar. Och vi kan ta bort dem här nu faktiskt. Jag brukar även ta bort mina såna här polisonger. Konstigt tycker ni. Men alltså. Jag tror jag såg första gången när jag började använda de här för flera år sedan. Nej, just det var Bianca som typ noppade bort hår i ansiktet. Och hon bara, jag är helt besatt av det. Jag kan inte sluta göra det nu. Och lite så känner jag mig. Och jag kan störa mig så jävla mycket om jag typ har uppsatt hår. Och så på en bild så ser man liksom de här som går ner över öronen. Det är mycket snyggare att ha liksom ett rakt hårfäste. Om ni förstår vad jag menar. Ni bara ser ingen skillnad. Men den här är jättebra och man måste byta dem också så man kan inte använda samma. Men att bara gå bort och ta liksom bort så här små fjun som annars gör liksom att sminket kanske lägger sig ojämnt eller att det känns som att det blir kakigt typ. Men sen så går jag alltså in med den här paletten. Då brukar jag variera lite mellan de här tre för att liksom bara ljusa upp ögat. Jag har ju också, även som jag sa nu, verkligen känt mig typ nästan utbränd i det sista. Och har ju varit dösjuk även liksom hela veckan. Är fortfarande inte 100% frisk, tror jag. Ni vet när man har varit sjuk och så här börjar man bli lite frisk. Då är det nästan så att man så här bara, när man inte är men man mår lite bättre. Man bara, gud nu är jag frisk. Bara för att man har mått så jävla dåligt innan. Men jag kände bara så här, jag har legat inne för länge. Jag måste få gå ut och se lite folk. Så därför så gör jag mig faktiskt just nu redo för en middag på Chichos. Nu gick jag in med den här ljusbruna. Jag brukar använda de två blanda. Eller så använder jag den eller den. Men nu vill jag ha liksom en lite naturligare look eftersom ja men jag ska inte ut eller något utan jag ska verkligen bara sitta nu ute i ljuset äta en middag och då kan det vara nice att inte ha too much makeup tycker jag. Tanken var egentligen inte att jag skulle med på den här middagen. Jag hade pratat med Isa om vi skulle äta middag och sen ville Tilda också följa med. Men sen kände jag att nej men jag stannar hemma nu. Jag var så duktig liksom att stanna hemma hela veckan. Så då borde inte jag ta en middag dagen innan jag ska åka. Men grejen är den att jag har hört att något som är jävligt bra för halsen är whisky. Så att jag tänkte jag går ner, käkar för jag måste ändå äta middag. Och sen så drar jag i mig en whisky. Då har jag försökt med alla möjliga tänkbara. Men alltså jag tänker typ att det här räcker liksom. Vi kör en natural makeup. Så. Jag använder bara creamy products. Jag tror att det är därför jag också inte. Eller att jag blir så glowy och liksom noll kakig. För att då går jag in med de här två produkterna från Milk. Så vi har en bronzer. Och vi har en rouge. Och det är i färgerna Baked på bronzen och Rally. Och den här kan man även ha. Nice. Men vi börjar med bronzern. Nej det gör vi inte, vi går först in med concealer. Jag brukar alltid lägga concealern efter jag har lagt min ögonskugga. För om det liksom har kommit så här lite skugga utanför, typ här. Ser ni att jag har gjort det. Alltså att det går ner lite för långt. Då lägger man concealer där så man liksom städar bort det. Och så blir det typ automatiskt ett jävla facelift, förstår ni? Och återigen, väldigt, väldigt lite. Alltså jag vill typ inte, jag vill typ att folk ska kolla på mig och bara, men vänta, du har smink på dig va? Alltså obviously har jag det. Jag säger inte att jag inte sminkar mig, för det ser ni att det är en jävla massa produkter. Men, aj, men jag är väldigt försiktig. Det som är otroligt trevligt också med att jag har börjat använda så lite smink. Det går ju brutalt snabbt att sminka sig. Så går vi med bronsen. Lyfter liksom lite sådär där.
Lägger här uppe i pannan, näsan. Så går jag in med en borste, den här är från Hiccup. Som är liksom är lite angled som ni ser. Och så bländar vi ut det. Och grejen är den, jag ska visa er också sen vad jag menar. Men om jag bara skulle sminka mig så här nu. Nu ringer Issa och stör igen. Jag sitter och spelar in en video. Vi ses sen. Jag kanske blir 10 sen. Om ni blir, om jag är 10 sen. Så är det bokat i mitt namn eller Mats. Jag förklarar sen. Okej, puss. Nej men, om jag bara skulle sminka mig så här nu. Och sen typ försöka sätta sminket med en setting spray. Så kommer det inte sättas. För då är det ju bara glow, glow, glow. Så att det är nästan så att liksom, det blir ju nästan så att sminket rinner av. Förstår ni vad jag menar? Även om man har setting spray. Och då går man istället in med ett setting powder. Som liksom mattar ner egentligen alla de ställena. Dels antingen där man brukar bli lite flottig eller typ svettig. Ja men ni fattar. Jag älskar rouge och jag älskar att se lite solkist ut. Så jag tar även lite på nästippen, lite pannan. Alltså typ hela jävla facet. Ni är jättemånga som har efterfrågat typ en video där jag bara pratar om mina jobb och vad jag gör, hur jag har fått jobben, så här utbildning krävs det. Om ni vill ha det, kommentera i den här videon och då gör jag helt enkelt en Q&A-video lång med alla era frågor. Jag brukar alltid gå in med lite eyeliner. Just nu använder jag någon penna från All I Am, för att jag bara vill ha pyttelite så här. Och nu då hörni så går vi in med det här matta pudret jag pratade om. En från Huda Beauty och så en från Kaja. Den här är liksom translucent eller vad det heter. Alltså typ genomskinlig utan färg. Den här är i färgen Banana Baked. Och jag brukar faktiskt blanda dem. Och så går jag in med en sån här. Ni kommer se att det här gör typ också så att man nästan alltså får typ ett lyft liksom. Pannan, för här har man ju en tendens att liksom bli lite varm och svettig och eventuellt att sminket försvinner. Hakan. Sen här vid sidan av näsan. Alltså jag gör verkligen världens snabbaste video nu. För att jag antar att ni inte ens orkar kolla. Så att jag är ju betydligt mycket noggrannare i vanliga fall. Så. Och under ögat. Och nu får det här sitta kvar lite. Som sagt jag brukar blanda de här men nu kommer jag bara ta banana bread. Under tiden som det här bara sitter nu, för det här ska vi borsta bort, så böjer jag mina fransar lite, tar på mascara, målar mina ögonbryn. Jag har faktiskt väldigt nyligen börjat böjt mina ögonfransar. Och jag vet typ inte ens om det gör någon skillnad. Men, jo det gör lite skillnad, men jag har ganska böjda ögonfransar som de är. Så att egentligen behöver jag liksom inte. Okej, ögonbryn. Jag har ju börjat göra mina ögonbryn mycket smalare än vad jag hade förut, vilket jag älskar. Men det är så mycket svårare att måla dem. Jag vet inte varför. Så sen går jag även in, just nu använder jag den här. Från, ja vad står det? Got to be. Det är i alla fall en sån brow fix grej. Oj. Så att de sitter på plats, de små få stråna man har liksom. Jag har tydligen väldigt lite hår. Och jag har använt ett sånt både brow och lash serum. Men jag har varit ganska dålig på att använda det. Och jag känner typ inte riktigt att det funkar. Så att jag vet inte, det är säkert för att jag har slarvat. Nu går jag faktiskt in, jag är så chockad. Jag har en mascara från Idun som jag fick ett bud. Alltså den är så bra. Så det är den jag använder nu. Alltså jag vet inte om jag någonsin har målat mina fransar utan att få mascara på hela jävla locket. Och nu känner väl jag egentligen att vi kan ta bort det här. Ser ni liksom att det även ljusade upp lite där jag la. Och så, det är exakt så man vill ha det. Alltså varför försöker jag prata som att jag kan smink? Alltså som sagt det här är ju en väldigt naturlig sminkning då. Ni får se till om ni även skulle vilja ha en festsminkning. Sen brukar jag även lägga här så att den liksom går ihop med eyelinern. Så att ögon får att det blir lite mer, vad säger man, inramat. Och sen så brukar jag vanligtvis använda Kajas setting spray, men den är slut och jag måste köpa en ny för jag älskar den. Men då går jag istället in med NYX. Som också, alltså den är bra liksom. Och billig. Och sen blåser vi fast det här.
Jag har ju den otroliga turen att ha egna fräknar. Men när man, även om inte jag sminkar mycket foundation och sånt, så, jag menar, alltså, de blir ju lite gömda. Så att därför förstärker jag dem lite. Och då ser man ut så här. Och man kan ju tycka att det ser lite crazy ut. Det tycker även jag. Och då duttar vi liksom bort dem igen. Så här, trycker in dem. Och ni är ju väldigt många som även har frågat om hur jag gör mina fejkfräknar. Och det finns massa olika tips. Jag vet att vissa använder ögonskugga. Vissa använder bara ögonbrynspenna. Vissa använder... Jag kommer ihåg att jag fick ett tips någon gång, alltså för typ 3 år sedan, att använda, ni vet, det finns sån här spray som man typ så här sprayar hårbotten i, för att om man typ har utväxt. Och då hörde jag om några som höll så här och bara gjorde en spray så att det blir liksom ett stänk. Det är ingenting som jag gör, och jag kommer faktiskt hålla lite på den hemligheten. Och ni får hata mig hur mycket ni vill, men ni kommer få veta givetvis, för att jag berättar ju allt för er. Men ni får vänta lite. Så att nu är det ju egentligen då bara läppar kvar. Alltså jag har så mycket olika läppprodukter. Och nu tänker jag att vi kör på en penna från All I Am Beauty. Färgen heter Deep Nude. Älskar det här märket, by the way. Så. Sen har jag lite olika saker jag brukar kunna gå in med, för då vill man ju ha något ljusare i mitten liksom. Nu, just nu tar jag den här från Idun, även den. Så. Och då har vi egentligen klar. Och jag kan bara säga er, om ni är nyfikna, så har alltså den här sminkningen gått på typ 35 minuter. Vilket jag tycker är sjukt snabbt. Vissa lägger ju år och dagar, hörni. Hörni, kommentera om ni tycker såna här videos är nice, när jag tipsar om grejer. Jag har ju lovat er en hår-tutorial. Jag kommer inte göra någonting speciellt med mitt hår idag, i och med att jag ska vara på middag om 5 minuter. Så att därför får ni se det någon annan gång, och då har ni något att längta efter. Och skriv också om ni vill ha något annat, typ såhär bara, ja men, inte vet jag vad det kan vara liksom. Men eran önskan är min lag. Sen kanske det tar lite tid. Det har tagit en jävla tid för mig att spela in det här. Även fast jag ändå gör min hudvårdsrutin varje dag. Men oftast är jag stressad, vilket jag även är nu. Så att ja, då hinns det liksom inte med, va. Men nu är jag klar. Tack för att ni tittar på den här videon. Som sagt, kommentera om ni gillar den. Lämna en tumme upp. Och hörni, om ni inte prenumererar på kanalen, se till att göra det. För då ni kommer få så mycket tips framöver. Och bland annat my cute little freckles liksom. Så att prenumerera nu, alltså jag orkar inte tjata mer, gör det bara. Ni betalar ju tv-licens för att kolla på tv, eller hur? Ni behöver inte ens betala någonting för att titta på min kanal. Så att betalningen är att klicka på den där förbannade den där förbannade klockan. Hörrni, nu ska jag iväg på middag, och imorgon landar jag på Ibiza, är borta i en vecka. Då kommer ni att få Ibiza-videos, och sen så som sagt, håll ut för er som är söndagsångest-fans. För att det kommer massa söndagsångest-avsnitt efter sommaren. Tack för att ni följer mig.